Pälsen av Hjalmar Söderberg. Del 1. Det var en kall vinter det året. Människorna krympte ihop i kölden och blev mindre. Utom de som hade turen att äga en päls. Borgmästare Richard hade en stor päls. Det hörde nästan till hans jobb, eftersom han även var verkställande direktör i ett alldeles nytt bolag. Hans gamle vän Dr. Henk ägde däremot inte någon päls. Istället hade han en vacker hustru och 3 barn. Dr. Henk var mager och blek. Somliga blir feta av att gifta sig. Andra blir magra. Dr. Henk hade blivit mager. Och så blev det julafton. Jag har haft ett dåligt år i år, sa Dr. Henk till sig själv när han vid 3-tiden på julaftonen, just i skymningen, var på väg upp till sin gamle vän John Richard för att låna pengar. Jag har haft ett mycket dåligt år. Min hälsa är vacklande, för att inte säga förstörd. Mina patienter däremot har kryat på sig nästan hela sällskapet. Jag ser så sällan till dem nu för tiden. Jag kommer förmodligen snart att dö. Det tror min hustru också. Det har jag sett på henne. Det vore i så fall önskvärt att det inträffade före slutet av januari, då den förbannade livförsäkringen ska betalas. Då han hade hunnit till denna punkt i sina tankar befann han sig i hörnet av Regeringsgatan och Hamngatan. Då han skulle passera korsningen för att sedan fortsätta neråt Regeringsgatan halkade han på gatan och föll omkull, och samtidigt kom en häst och vagn körande i full fart. Kusken svor och hästen vek instinktivt åt sidan, men Dr. Henk fick ändå en knuff i axeln av vagnen, och dessutom fattade en skruv eller spik eller något liknande tag i hans överrock och rev en stor lucka i den. Folk samlade sig omkring honom. En polis hjälpte honom på benen. En ung flicka borstade av honom snön. En gammal hustru gestikulerade kring hans trasiga rock på ett sätt som antydde att hon skulle ha velat laga den omedelbart om hon hade kunnat. En prins av det kungliga huset som händelsevis gick förbi tog upp hans mössa och satte den på huvudet på honom. Och så var allting bra igen, utom rocken. Fy fan så du ser ut, Gustav, sa borgmästare Richard, då Henk kom upp till honom på hans kontor. Ja, jag blev överkörd, sa Henk. Det är just likt dig, sa Richard och skrattade vänligt. Men inte kan du gå hem på det där sättet. Du får gärna låna min päls. Jag kan be någon hämta min överrock. Tack, sa Dr. Henk. Och efter att ha lånat de 100 kronor han behövde la han till: Välkommen till middagen ikväll. Richard var ungkarl och brukade tillbringa julaftonen hos Henks. På hemvägen var Henk på bättre humör än han hade varit på länge. Det är för pälsens skull, sa han till sig själv. Om jag hade varit klok skulle jag för länge sedan skaffat mig en päls på kredit. Den skulle ha stärkt mitt självförtroende och folk hade visat mer respekt för mig. Man kan inte betala så låg lön till en doktor i päls som åt en doktor i en vanlig överrock med slitna knapphål. Det är sorgligt att jag inte har kommit att tänka på det förut. Nu är det för sent. Han gick en sväng genom Kungsträdgården. Det var redan mörkt. Det hade börjat snöa på nytt. Och de bekanta han mötte kände inte igen honom.
Vem vet för övrigt om det är för sent, fortsatte Henk för sig själv. Jag är inte gammal än och jag kan ha misstagit mig i fråga om min hälsa. Jag är fattig som en liten räv i skogen, men det var också John Richard för inte länge sedan.